Give it to the cat. Nice. Oh, mamma mia. Come on, let's move it! Ja, gå nu ingenstans, för direkt efter pausen väntar ytterligare ett avsnitt av Celebrity Masterchef. Man vill ju komma in lite i serien så här i uppstarten av säsongen. Annars kan jag också fresta dig med The Mentalist, följt av ett nytt avsnitt av The Fixer senare ikväll. Så det är bara att hänga kvar här med oss i TV8. Strax alltså, mer Celebrity Masterchef. Just nu passar det att lyxa till det. Lite extra. Eftersom programmet presenteras av oss på Lönneberga. Tyfonens offer i Filippinerna behöver din hjälp. SMSa katastrof till 72 910 och skänk 50 kronor till plans viktiga arbete på plats. Tropicanas juice är 100% färskpressade apelsiner. Den görs inte på koncentrat och innehåller inget tillsatt socker. På plantagen i Brasilien plockas apelsinerna för hand och pressas inom 24 timmar. Det ger juicen den fantastiska smak som återigen gjort Tropicana till en smakvinnare. Tropicana. God smak är ingen tillfällighet. På Findus fryser vi in grönsakerna när de är som bäst. Vid ångkokning blir grönsakerna både krispiga och goda. Gör bara så här. Perfekt resultat på 2 minuter. Ångande goda nyheter från Findus. Svensk skönhet är ett begrepp. Vi på CCS tror att skönhet handlar om personlighet, om att må bra och behålla viljan att utvecklas. Var nyfiken och upptäcka nya sidor hos sig själv och omgivningen. Skönhet är en känsla. The Mentalist väntar med start klockan 8, men nu kör vi andra avsnittet av Celebrity Masterchef och säsongen innehåller ingen mjuk start, tagarna. Vi på Lönneberga presenterar det här.